Jag körde hela vägen till Svalöv för att se om vårt game är bättre än Albin och Aldins. Vi kommer att gå på dejt med en tjej som avgör vem som har bäst game. Men innan vi börjar, era kuksugare, in och promenera på kanalen, är ni snälla. Puss, tack. Grabbar, vad heter ni? Albin och Aldin. Aldin Thug 16. Och hur känns det nu inför dejten? Faktiskt spännande. Hoppas det är någon riktigt sexy brud. Riktigt pylig brud hoppas vi på. Vad är typ av brud? Vad gillar ni? Alltså, brunhårig. Stor gött, stora bröst. Och sexiga tånaglar. Jag tror det kommer vara en pylig brud faktiskt. Höga förväntningar faktiskt. Vad heter ni grabbar? Omar. El Hokage. Men vi, yani, vi är tvillingar. Vi är mycket bättre än er grabbar. Vi ska vara ärliga nu. För vi har riktigt bra game, eller hur? Ja. Brudsmak, vad gillar du bror? Bror, jag respekterar alla kvinnor, tjock, kort, smal, ful, lång, så länge de är snälla och bra personliga. Ja, och jag gillar horor bara. Tror du det kommer gå bra eller dåligt? Vad gillar du göra i fritiden? Jag vet inte, umgås med familjen, vänner. Jag gillar också familjen faktiskt. Det är bra. Gillar du familjen? Familjen är viktig. Aha. Vad gillar du göra på fritiden? Jag har svårt på den frågan. Jobbar du med något? Ja. Vad jobbar du med? Jag jobbar som, vad heter det? Kundtjänstmedarbetare. Aha, försäljning? Nej, kundtjänst. Och du? TikTok-rappare. Men han kommer säkert droppa. Vad gör du på fritiden igen? Vad gillar du göra på fritiden? Vad föredrar du? Att vara singel eller... Att vara jag har alltid varit en förhållande tjej. Det har alltid varit det. Vi har faktiskt många grejer gemensamt. För jag har aldrig varit i ett förhållande förut. Och du har varit i ett förhållande, fattar du? Det. Som Yasin Byn sa, motsatsen att attrahera. Men vet du att jag har varit i ett förhållande? Du sa det ju. Nej, du är förhållande tjej. Jag är förhållande tjej. Jag är också förhållande kille. Förhållande kille. Ja. Jag gillar förhållande när man förhåller sig till saker. Så. Men ej, vad är din favoritfärg? Bro, sluta flippa och hålla. Och walla, utan flipp, vi måste ha game. Kallas nu på riktigt. Alltså på riktigt. Nej, på riktigt. Du måste ja, ha walla. Lite mer bollar. Kolla bro, jag ska lära dig. Vad gillar du göra på riktigt? Oh my god. Okej, vad är en perfekt date för dig? En perfekt date? Ja. Jag har aldrig varit på en date. Har du aldrig varit på en date? Jag tror inte det. Så detta är första dejten typ? Men det är typ ingen date. Skulle du säga det är en date? Nej. Jag gillar inte att dejta två. Nej, men lyssna, jag och Omar. Vi kommer i par, fattar du? Vi är som en. När han ger, jag ger också. Mm. Och när jag tar, han tar. Tycker du tjejer borde raka sina armhålor? Nej, han använder vår tips, mannen. Så varje individ väljer ju själv. Okej, vänta. En helt seriös fråga nu. Vad gillar du att göra på fritiden? Men... Vänta, du är helt tyst. Ja, han tar helt still av sig. Han är helt lugn. Vad fan är det med han? Men det... Nej, men gå. Ska du lämna mig bara så? Nej, jag säger så gå. Jag ska bara... Okay. Nej, men jag säger för mamma, gå. Men jag... Nej, men gå. Okej. Gå. Sista. Oh my god. Sista chans. Nej, gå. Gå. Jag sitter här bara. Lyssna på. Jag ser du håller käften. Han är 10 men han har ingen skägg. Är han fortfarande en 10? Nej. Alltså skägg för mig är väldigt viktigt. Är det? Bro, byta plats snabbt, walla. Det är sant, walla bror. Kallas, ja. Ställ dig bara en fråga. På tal om skägg. Oj, just det, låt dig skägg, Tarek. Han är en 10. Man är 20 cm skugg. Jag vet inte. Jag tycker vi avslutar här. Tack. Kan jag få en kram? Nej. Det gick ändå bra. Nej. Åh gud, du kan... Åh man. Sluta bete dig. Så. Hej grabbar, hur gick det? Bror! Ey, valla han är bäst! Brorsan, 100% hon diggar oss. Vem av er gillar hon mest? Nej, bro. Hon gillar mig mest. Absolut inte, bro. Jag svär på allt. Nej, bro. Lyssna, jag är riktigt nöjd. Vi fick en snap för att vi ska gå och skriva med. Vad? Jag har käften, vi spelar in. Okej, grabbar. Från 1 till 10, hur gick dejten? 10. Minst 1. Albin och Sög, ni kan inte med oss. Vill ni utmana oss, vi kör. Vi har redan lagt standard. Har du gått ut med dem igen på en annan dejt? De har varit lite mer seriösa. Vem av tvillingarna tyckte de mest? Omar kanske. Men Tarek också, för han var lite tillbaka ett drag. Hej. Aldin. Jasmin. Albin, 19 cm. Hur gammal är du? 18. Oh, en vansmaskig, faktiskt. Okej, men har du någon gång fått en kyss av en TikTok-kändis?
Nej. Okej, okay, kom. Nej. Okej, okay, inte direkt va? Nej. Ja, boka hotell till och sen vi kan lösa nej. Någonting. Alltså lyssna, jag har gott om vänner att prata. Bättre vi låter läpparna snacka om du förstår. Men aldrig. Men det är så sliskiga. Men vet du hur gamla är ni? Vi är 03 år. Men vad gillar du för typer av killar? Skägg. Jag råkade igår men jag... Nej, det är snabba. Lagom lång. Han är hela aggressiv också. Är inte sliskiga? Nej. Så du gillar såna... Killar med respekt. Gentlemans. Får jag testa dina glasögon? Du vill testa dem? Ja, jag får testa dina glasögon. Ta det lugnt, han köpte dem till mig. Nej! Jag tog min grej! Passa dem. Mm. Har du någon gång varit med två tvillingar? Alltså ärligt. Ärligt. Utan flip nu. Nej. Vill du vara? Nej. Varför? Det är bara skumt. Hur är det skumt? Ingen behöver veta, baby girl. Baby girl. Hey, men lyssna. Han tappar karaktär. Okej, okay, men lyssna. Är du en kundvagn? För jag vill trycka dig bakifrån. Oh my god, det där blir bara vidriga. Okej, okay, nej, vi skojar bara. Nej, alltså ärligt. Men okej, okay, helt ärligt. Spelar längden någon roll? Faktiskt. Det beror ju på hur killen hanterar det. Oh, ska vi lösa någonting? Nej. Nej, men ärligt, alltså, varför spelar du svårt? Hon vet ändå vad jag ska säga, så jag tror hon har tagit kontroll. Har du råkat armhålor? Ja. Jag får se. Är du dum eller? Nej, det flippar inte, kör. Det är inga kameror. Ja, jag får se dina armhålor. Nej. Hon är ändå söt när hon är sur faktiskt. Ja. Jag är inte sur. Ta det lugnt, baby girl. Man smissar, du kan betala rasa. Men lyssna alltså, mellan de killarna som var innan, de kanske inte är finast. Eller störst i vikten, men jag är i alla fall störst personlighet. Walla, de börjar med sig. Bro, walla, det där var äckligt. Hur ska jag veta det? Det är därför de gillar. Hur ska jag veta det? Vi kan ta reda på dem om du vill. Nej. Jag snackar om personlighet. Varför tänker du så snuskigt? Jag tänker inte snuskigt. Du gillar snuskiga saker, va? Nej. Jag måste ens lärt känna henne. Walla, du fick... What color has your Bugatti? What color is your... Bugatti, bro, Bugatti. Alltså helt ärligt, jag vet inte ens vad det är. Bugatti? Det är flygplan. Ej, lyssna, nej, alltså, jag stoppar allt, kolla, jag gillar inte brudar som spelar svåra. Men jag spelar inte svår. Jasmin, hade det kommit en annan brud nu, lyssna. Hade det varit 4-5 brudar? 4-5 brudar de kommer. Jag hade skickat dig, tagit din nästa. Om hon spelar svår samma som dig, skicka henne. Samma som dig, skicka henne. Ska jag gå? Varför har inte vi ifrån till dem? Men vi var riktigt fucking bajs. Vänta, vi testar en gång. Om 3-4 brudar kommer... Jag skickar dem för dig, jag älskar dig. Jag vill gifta mig med. Hej, men hur lång är du? 1,58. Ställ dig upp. Vi ska mäta längd. Och ni som ser ju inte 1,80, kolla. Ni ser. Nej, utan flip. Kom, jag får en krom. Vad? Vad var det? Jag pekar till min kamera, grabb. Okay. Ja, men vad gör ni då? På fritiden. Ingenting, träffa brudar. Och mig? Träffa brudar. Ah, ingen så familj. Nej, träffa brudar. Träffa brudar bara. Vet du vilket land kommer du från, helt ärligt? Svensk och iraker. Arr! Ni då? Gissa. Balkan. Nej, men gillar du rosor? Ja. Det är inte rosor. Men tack. Varifrån man är? Man är då romantiskt av sig. Vem? Du? Det är inte romantiskt. Du måste också ha en hälsning. Ej, men lyssna, okej, helt ärligt nu, du vet vi har flippat sånt här och så här. Och du gjorde någon reflex, du ville airdroppa din snap till mig, men lyssna. Nej. Nej, jag släpper allt ärligt nu. Vi skiter i det här, vi börjar normalt. Lägg in din snap. Nej, du vet, som vänner, ni börjar. Han använder sin fame. Han använder sin TikTok. Men ej, röker du eller någonting? Nej, jag snusar. Lämna bordet snabbt. Okej, det är nog allt för att bli en thug. Nej, det är det inte. Jo. Det är... Han är fortfarande... Det... Låt mig lägga min hand. Varför det? Därför jag vill känna lite kompensationer mellan oss. Han är ändå sliski. Vinka 3 gånger om du är i fara. Vadå? Jag såg ingenting. Si, comprende! Förstår ni, det är Albin Tög! 1-10, hur bra trodde ni gjorde? Lyssna här, problemet är, det spelar ingen roll 1-10 för mig. Problemet är, jag vet vad jag gjort, och jag vet vad jag kan. Och jag går hem och sover gott i natt. För att bruden var härlig, hon var fin på sitt exotiska sätt. Hon hade riktigt söt blå kofta och de Vinci-glasögonen. Jag har inte träffat många fina exotiska brudar som henne. Hon är vacker. Kan ni gå på en till dejt med henne?
Faktiskt, hon posar ändå helt sexigt där borta. Jag hade inte kunnat göra det. Jag ska vara helt ärlig. Jag är ärlig som person. Nej, jag hade inte. Hon spelar för svår. Problemet är jag gillar inte svåra brudar. Allt ska gå direkt. 1, 2, 3. Snipp, snapp, snapp. 20 träffar, en månad idag. Vad tyckte du om tvillingarna? Helt okej. Om du skulle ge dem 1 till 10? 3. Jag gillar tysksnack. Du har träffat båda tvillingarna. Och du var på dejt med båda. Om du ska välja en vinnare, vem väljer du? Vänta! Innan ni får reda på resultatet så måste ni in och följa oss på Instagram. Jag och Tarek, Albin och Aldin. Följ oss min också på Instagram. Glöm inte prenumerera! Det är det sista gången jag redigerar åt dig. Omar och Tarek. Vill ni se del 2? Låt denna video nå 1500 gillningar.